Hallå allesammans, här och välkomna till episod 28. Eh, och jag vill bara berätta det att jag vet att det förra episoden kanske inte var det absolut bästa i min världshistoria eh, och spelet kraschade ungefär 6 gånger i rad. Men jag kan garantera att det kommer inte krascha någon gång mer. För det är ungefär det jag kommer prata om i detta episodet. Eh, jag kommer säkert prata om något annat också. Men mitt spel kraschar inte längre för att jag har delitat alla mina vänner på min friendslist Så förutom ett par, jag har ett par, men det är sådana jag känner på riktigt så det är därför jag har kvar dem. Men jag tror jag har tre vänner och det kraschar inte längre. Eh, för att när jag tog mitt andra account eh, som jag bara gjorde eh, och så då spelade jag karriärläge på det accountet för skojs skull. Jag, jag kunde spela i 6-7 timmar. Inte för att jag spelade 6-7 timmar men alltså jag kunde vara online utan att det kraschar. Så jag tänkte det är lika bra att delita vän vännerna, jag använder dem ändå inte så mycket. Vänner. Eh, alltså Det är inte så mycket man kan göra bara att vara vän. Så jag tog bort dem. Eh, så ta det inte personligt om jag har tagit bort det från vänlistan, för det har jag på alla Så det är inget speciellt Men som ni ser så öppnade jag lite pax, jag vet inte riktigt varför eh, Jag trodde jag skulle få någon bra men eh, Som ni märker så fick jag ingen, eh, absolut ingen eh, Jag öppnade faktiskt ett till eh, för att... Eh, ja, jag öppnade ett till och jag fick ingen där i heller Men i den här mat första matchen så möter vi FCM, jag vet inte riktigt vad han heter och det är faktiskt Aogo och ni tänker Aogo, vem är det? Han spelar inte i ditt lag och Det här är faktiskt ett litet... Jag kommer in, inte det här laget för att det var så, så lite skillnad. Jag köpte bara ett par eh, guldspelare utan att jag rekordade så jag tänkte... Varför ens visa det Det var ett tyst lag med klås och sånt. Eh, så här ser vi Miroslav Klås. Jag har faktiskt 1-0 och detta är Division 3. Eh, och Det var riktigt sönder för att förra episoden såg jag ner till Division 3 och Det känns som när jag spelar den här divisionen, så känns det att jag har jättemånga chanser och sånt men jag får ändå inte in bollen och till slut jag jag um, Men jag kommer nog att göra så, ta det i typ tre försök för mig att komma tillbaka till division 2. Kommer jag bara göra en väldigt snabb edit när jag visar alla resultaten och visar när jag går vidare till division 2. Så att det inte blir kanske typ 20 episod för att jag ska gå tillbaka till division 2. För vi är ju så nära division 1. För går vi tillbaka till division 2, då är vi ju så nära och det är så dåligt att eh, jag inte vinner eh, den divisionen. Men som ni ser här, jag passar en helt normalt Huntelarmen, världens bästa eh, brytning. Eh, passar Royce, tyckte han var lite offside position. Men han passar 1-0, 60 minuter in och det är ungefär så här det är. Jag tror han hade kanske 8-9 skott. Väldigt bra skott också. Men Klose 83 minuter in får ett bra skott. Stolpen, Genter får in den och Genter är en center med över 70 på alla sina stats. Så han är faktiskt en väldigt bra spelare, jag rekommenderar honom. Men det enda dåliga med honom är att hans dribbling är inte så jättebra. För jag märkte att... Det är därför jag, jag vet att det är... Eller inte... Det var en som skrev att Mazzukis Liksom är ett beast. Och det är han säkert, men jag vet inte riktigt varför det Men när jag dribblar med honom så är det som att dribbla med typ ett träd. Det, det rör sig inte. liksom Men i den andra matchen så möter vi ett BPL-lag. Eh, och Det brukar vara BPL-lag man möter. I alla fall i Division eh, 3 och sånt, 2, för att det är de bästa lagen på FIFA, antar jag. Jag vet inte. Eh, jag vill gärna att Jag hoppas verkligen att det är någon som skriver detta, men visa ett lag och var ärliga när du skriver vilken division ni är för det, alltså Jag vill komma till Division 1 och jag vill se vilka lag ni använder. För det känns som att jag möter såna här BPL-lag och jag kan inte slå dem vad jag än gör. Eh, så, Vi får se om jag bygger BPL-lag till, jag vet inte. Eh, vi får se, men eh, som ni ser får vi en straff, jag kommer med Miroslav Klose. För att eh, han hade okej okay straff, jag tror han hade 85 -någonting. Eh, Och Miroslav Klose, jag vet inte om han är känd att göra mål på straffar, men han är bra på det. Så det räcker för mig. Men Klose gör mål här, men sen 19 minuten Åh oh, Riktigt störande, Jonas Kabul gör 2-2, det var faktiskt väldigt väldigt störande. För att Okej, okay, oavgjort är okej, okay, men alltså jag kan inte få små Jag, har, jag tror jag har fyra eller någonting eh, just nu. Jag vet faktiskt inte. Men som ni kommer märka, det kommer komma många oavgjort i det här episodet och det är riktigt störande. Men så nu möter vi ett eh, Liga BWA-lag och eh, jag har inte heller kört med sånt i år. Jag vet inte om de är bra. Eh, skriv gärna det också i kommentarerna om ni kör med Liga BWA-lag och tycker de är bra. För att jag kommer ihåg på FIFA... På FIFA 13 använder jag CDA och BPL mest. Eh, sen brukar jag använda kanske lite ligga och, och med Zlatan och sånt. Men annars så var det inte så mycket mer. Men här ser vi Benzema. Eh, jag vet inte vad jag håller på med med Matti. Det var riktigt slarvigt gjort av mig. Och Ted Stegen gör världens bästa reflexräddning. Nej, jag vet inte, faktiskt inte vad han håller på med. Eh, riktigt dåliga reflexer. Och sen Boateng, jag vet faktiskt inte varför han inte gick in i den här kampen. Och det här målet, jag blev riktigt besviken när, jag, när det gick in. För att jag vet inte vad Matti håller på med, det var inte hans dag. Men 58 minuter in, eller 48 minuter in så gör jag faktiskt 2-2 Miroslav Klose Miroslav Klose har 88 headings någonsin, så han har väldigt bra Och Det är det han är bra på. Och Det är riktigt kul att se att han fortfarande spelar i Serie A. Man pratar inte så mycket om honom längre, men han är fortfarande världsklassanfallare. Fast han är 35-36. Jag vet faktiskt inte hur gammal han är, men han är gammal. För att han har gjort så många mål. Men vi gör till med 3-2 tror jag. 75 minuter in, Aogo som var vänsterback eh, och vi vinner faktiskt matchen med 3-2 Vilket är riktigt nice, men som jag sa, jag, eh, jag tror Aogo var vänsterback förut För det var han jag tänkte köpa som vänsterback, men sen så såg jag att han finns inte Så köpte jag honom som center mitt istället, för han har bra skott, bra pace Liksom en väldigt balanserad spelare Men vi mötte ett eh, brasilianslag lag och då vet man alla hur det kommer gå Inte bra helt enkelt Jag tror brasilianska lag kan vara mest OP som finns och Jag kan nog testa ett sånt lag, går det inte bra, vi ser om jag köper ett nytt lag eh, och så går det inte så jättebra så kanske jag köper ett... Eh, inte PPL-lag, kanske köper ett eh, brasilianskt. För de brukar alltid vara bra. Men som ni såg där var, var lite konstigt i, i straffområdet och jag får faktiskt rött kort här 80 minuter in. Det står inte, men 80 minuter var det. Och sen 90 minuter... Jag vet inte vad den här domaren var, han, jag vet inte vad han håller på med. Jag tycker det inte det var rött kort på någon av dem. Det var i alla fall gult kort för det var fullt men det var inte två röda. Och i 8 och 19 fick jag två röda kort så jag var tvungen att köpa två nya mittbackar. Eh, och eh, som ni ser så köpte jag Subertige och Flip Santana, jag visar det bara lite snabbt där. Eh, jag visar inte hur mycket jag köpte dem för för att det är egentligen ingen idé. Eh, för att varför ska jag visa vad jag köpte dem eh, för? Eh, för att jag tror, jag, eller oh, jag kan berätta bara för det Jag tror jag köpte Subertige för 1000 och eh, Flip Santana för 1500. Men i sista laget möter vi till BPL lag men han har Vidic. Och Vidic är en bra spelare, men han är inte så snabb. Så man kan utnyttja honom. Men som ni ser, en helt perfekt passning. Och Vidic som inte är snabbast, som sagt. Hänger inte med. Klose går förbi målvakten och det är riktigt nära att han missar faktiskt. Men han får in den. 31 minuter in. Och Klose är faktiskt en väldigt bra spelare, han har gjort väldigt många mål faktiskt. Inte så jättemånga, men han har gjort många mål för det här laget. Men Draxel, och här kommer bland de snyggaste målen jag har gjort. Faktiskt, och det är Julian Draxler. Eh, har eh, sagt, det är väldigt många som säger på, typ på Twitter att han ska gå till eh, Arsenal i det, det här transferfönstret. Men personligen så tror jag faktiskt inte han kommer göra det. Kommer han göra det så i Januari. Men lite bullshit gör att det eh, blir 2-1, Nemana Vidic. Och sen kommer han också här, men det räcker inte. Det blir 2-1 och vi vinner faktiskt matchen och eh, vi kommer ha 12 poäng i Division 3. Nästa episod kommer försöka vinna division 2 i alla fall och tar det väldigt lång tid så kommer jag göra en snabb edit så att vi kommer till division 2 snabbare. Men jag hoppas ni tar om detta och vi ses. Hej då.